Jeg har ikke sett noen mennesker som har haft så gode nerver som min morfar. Han tog alt ifrån Gud, han. Allt vad som hände, det hade Gud föranstaltat. Det var så att en ulångersbo hade gått vilse i skogen på vintern och kom inte fram. Så det blev skallgång och de försökte ta reda på var den där mannen kunde vara. De förstod att han hade frusit ihjäl på vintern. Och mycket riktigt fann de honom. Och så kom de och hade den döde i en släde. Och kom till morfar och sa, hörde du, näsan? Det är sent på kvällen. Vi har funnit den där i Långersbon. Han är i ihjälfrusen. Och det blir för sent att frakta honom fram till kyrkan. Kan vi inte få skjuta in släden i ett uthus här? Och så stänger vi dörren och den döde får vara tills imorgon, så får vi frakta honom till kyrkogården. Ja, det går bra det, sa morfar. Och då morfar kom in, då var mormor och pigan förbittrad. Och pigan sa, nu törs jag aldrig gå ner på lon dit när jag ska, där döde ligg. Och mormor sa, ja, du ska visa dig duktig, du, sa han och morfar. Då ingen annan vill husen där i sina uthus, så skulle du ta han. Vad ni barn, sa morfar. En död, han gör ingen skada. Möjligen levande. Ja, jag tycker det är så otrevligt nu att gå förbi lån där han har legat. Det där tog morfar illa på. Så han sa, nu ska jag gå och ge hästen till kvälls. Men istället tog han och betslade hästen. Drog ut släden ur lån. Satte för och körde i mörkret fram till Styrnesgården. Den där döde i långsläden. När han kom på Styrnesgården var det mörkt överallt. Och han sa, det var så mörkt så jag såg knappast hästen där i skacklen då jag satt och körde. Så jag väckte kyrkvakten och frågade om jag fick låna nyckeln. Och låsa upp kyrkdörren, så skulle jag lägga den döde innanför dörren där. Så fick de sedan ta hand om den och begrava. Ja, sa kyrkvakten, jag kommer och hjälpte. Nej, sa morfar. Jag vill be om ursäkt att jag väckte, men han var så livligt i himmel, jag ville inte hysa den döde denna. Så jag beslöt mig för att köra ner. Han körde ensam i mörker var den. Han sa det så kusligt ut, han satt ju den påklädd där i snön. Han satt där i snödrivet i hjälprust. Och sen vände han ju. Stängde dörren och då hade han fått löfte att han skulle få lämna nyckeln där i kyrkdörren. Så skulle kyrkvakten ta hand om och så slapp han fara dit in. Och han sa, du må tro att det kändes lite kusligt till att se den sitta där i snön i lava med. I mörker ensamman, och det är bra lång väg till kyrka hemifrån. Inte har jag velat kört den på den viset egentligen. Men inte, vad hade han den? Inte. Han tröste ju morfar och då lille Emil hade slagit sig ihjäl. Pappa tog upp honom, morfar. Och så la han ner på backen och morfar tog ett tag i den lille.
Og så, ta det lugnt du, sa han at pappa, ingenting skjer uten Guds tilstedelse. Så du, han får komme til himlen, den her lille nu, sa han. Så sørg inte. Var glad at det ikke ble, kan også bli venner mer av. Gunnar og Gunnar tog ihjel, så. Men jeg klarer jo meg. Nei, morfar han var veldig duktig og et energiknippe. Jeg vet aldri at han var fåfeng. Utan han höll på alltid med noe. Han lagade skor och han gjorde handska och gjorde bäckatrån och... ja. Farfar då däremot, han hade jag inte sån aktning för. Nej. Han var inte så där snäll och idog som morfar. Jag tyckte inte alls om farfar.